det är absolut skönt att vinna på hemmaplan. Det är alltid roligt. Man får inte spela så ofta hemma, så det är lite extra kul. Skönt också att ta vara på wildcard, men som Simon var snäll och gav en. Ja, vad tänkte du då när du fick det? Ja, det var jättebra möjlighet. Jag menar, det är de här matcherna jag spelat hela året på Challenger-touren i princip, förutom i Båstad. Så det är de här de här tävlingarna som man kan få lite mer poäng och kanske så småningom komma in på topp 100. Så det är jättebra möjlighet. Mm. Och första segern kom ju i en match på ATP-nivå och kom ju i Båstad mot Bröderna Ymer i somras. Ja. Hur minns du det? Ja, det var en jäkligt tajt match. Mycket folk. Kul som attan så var med om den matchen. Jag kul med Mackan, vi fick vinna den. Många bra känslor där. Mm. Hur ser du på fortsättningen här i Stockholm? Jag har inte riktigt kollat vidare hur det ser ut, men ja, en match i taget och ja, förbereda som vilken annan tävling som helst, men jag förhoppningsvis så kan jag fortsätta. Din amerikanska dubbelpartner, kanske många som är nyfikna på, vem är han? Ja, Nathaniel Lemons. Gammal college-spelare också. Vi har känt varandra ett tag och sett varandra på Challenger-touren mycket. Och har länge snackat om att spela, försöka få upp några event, men det har inte riktigt funkat med våra olika scheman. Så, men det var kul att det kunde funka här. Och så riktigt häftigt möte snart här inne på denna banan. Ja, just det. Med Lindstedt och Djurgården. Ja, det blir kul alltså. Kan få ta mig en titt på den. Det blir en liten popcorn-match.